Hej på er allihopa. Kolla, nu ska jag säga någon som har blivit knivhuggen där. Som ni ser här, polis där. Jag vill bara inte att de ser. Det är avspärrat överallt. Som ni ser där. Någon som har blivit knivhuggen där. Kolla, ambulansen går dit. Som ni ser. Som ni ser. Där är poliserna. Så det är avspärrat överallt. Ja, så jag bor exakt här och så ligger den här olyckan just där. Så det är ganska farligt. Kolla, de kommer upp fan. Eller? Kolla där. Någon som kommer upp här. Fan, jag spratar. Vi ser. Ja, vi vågar inte om de ser oss. Så här. Så nu kanske också skolan där borta. Han har överlevt, men han har blivit knivhuggen utanför här på plats i skolan. Men tack för att ni kollade på den här videon. Så slog det bara så ni vet. Så håll er hemma nu, ni som bor i Göteborg. Hej då.